När man kommer in genom dörrarna här på morgnarna så känns det ju nästan lite som att man kommer till ett andra hem. Man möts av tända ljus, tjejerna i receptionen. Man möts av mycket vänliga ansikten, folk hejar på morgnarna och man vet att man har mycket spännande saker att göra under hela dagen. Det finns ingen som säger att nej, men du ska nog inte göra det här just nu, utan testa på, du får göra fel och sen så finns det väldigt mycket utrymme för att vara innovativ och hitta på nya saker också. Jag tycker att det finns en bra balans mellan liksom att ha kul på jobbet men också det här professionella och att man ser varje individ. Men jag tänker att det också är lite hela livet som ska fungera, att det är en arbetsplats där man också får ha ett annat liv vid sidan av. Vi är ofta ute hos kunder också och jag tycker att det är den variationen som är rolig, att det är så roligt att få vara ute hos kund och sen kommer man liksom hem till sitt soffa. Presterar på något sätt. Ja, för mig har det varit kulturen som är väldigt bärande just här. Att man hela tiden har väldigt roliga tillställningar och AVs och det är alltid, vi har ju mycket skrån vi sitter tillsammans med och hjälper varandra, så att kulturen är ganska ingrodd i väggarna och det märks nästan varje dag. Det är mycket viktigt att man firar saker tillsammans och det gör vi ganska ofta. Ja, det var bara någon vecka sedan. Ja, precis. Då firar vi champagne i ny kund. Ja, precis. Ja. Jag mår bra på jobbet när jag får utmanande arbetsuppgifter. Jag mår också bra när vi jobbar i team, så jag tycker att det är jätteroligt att jobba i projekt. Kollegor får mig att må bra på jobbet. Kollegor som lyfter upp en varje dag och ser mig som människa också. Mm. Alla de grejerna som hon säger och möjligheten att testa på nya olika uppdrag och få växa. Men det som är så spännande här på Soppa Stereo är att det är så mycket blandning av personligheter. Jag tror att du trivs i att ha ett varierat arbete. Att du ska vilja hoppa på nya projekt, nya utmaningar och se det roliga i det. En öppen person som inte är rädd att ta för sig och våga utvecklas och bidra. Jag gillar det att man kan också vara lite introvert om det är så. Alltså man behöver inte vara en speciell, utan man kan vara sig själv. Det tycker jag är trevligt. Ja, man kommer in snabbt i gänget och snabbt in i jobbet också. Det är väldigt hög kompetens, jag trycker på det hela tiden, men jag imponeras av dem runt omkring mig. Att jobba på Soppa Stereo är jättekul. Man behöver inte låsa sig på ett specifikt område eller nisch, utan här kan man testa på mycket olika och få växa. Att företaget tror på mig gör att jag levererar på en högre nivå. Så det är en kombination av att vara trygg och få arbetsuppgifter som jag tror på, men också hela tiden utmanas lite framåt.